Och vi fortsätter på samma tema. Ikväll blev nämligen Waterloo Lions belgiska mästare i innebandy. Ja, vem bryr sig om sånt kan man ju fråga. Men fråga en gammal svensk landslagsstjärna i fotboll så får ni höra. Bryssel, Europas huvudstad, känt för sina våfflor, Grand Place, Manneken Piss och EU-byråkrati. Med undantag för en liten avstickare till Grekland har det här varit Per Zetterbergs hem i drygt 20 år. Lintotten från Falkenberg är nästan mer belgisk än han är svensk. Om det inte vore för det faktum att han bor här, i Waterloo, en välbärgad villaförort halvannan mil söder om stan som blivit lite av en svensk koloni. Här finns Skandinaviska skolan, Svenska kyrkan och Svenska klubben. Hemma i villorna så tittar man på svensk tv, läser svenska tidningar och käkar Kalles kaviar. Det är som vilken svensk förort som helst. Vi lever likadant som alla andra svenskar här nere. För jag menar, går du på stan en vecka då så kan jag lova att du har fullt med svenskar som går och pratar. Det finns svenska affärer, svensk skola, svensk kyrka, svensk innebandylag. Ja visst, precis som andra typiskt svenska förorter som Täby eller Pixbo har Waterloo ett eget innebandylag. Och där är Per Zetterberg numera en av stöttepelarna. Den förre Anderlecht mittfältaren ingår i Waterloos första kedja och han ligger tvåa i den totala poängligan. En raketkarriär. Ja, så det är 8 månader sedan. Så länge. Men jag menar, jag fick bra från noll. Men jag kunde inte ens reglerna. Jag visste inte vad man fick. Jag har inte gjort. Jag har inte hållit en innebandyklubba sedan jag gick i skolan. Jag menar, det var ju nästan 20 år sedan. Bollkänslan, det sitter inne där. Så att, det är naturbegåvning. En begåvning vi fick se prov på i dagens viktiga möte med Mighty Devils. En vinst här skulle innebära att Waterloo Lions blev belgisk mästare. Zetterberg dominerade precis som vanligt i första kedjan och bidrog starkt med bland annat en assist till att Waterloo ledde med 4-1 efter första perioden. Första 15, first 15 guys. Brilliant. Tremendous game. Ja, svensklaget var flera snäpp bättre än sin motståndare. Utskåpningen fortsatte i andra. Det stod 6-2 inför tredje. Mästartiteln var inte långt borta och hejaklacken kunde ta ut segern i förskott. Waterloo gick på halvfart i slutperioden och tog hem det komfortabelt 8-3 till slut. Waterloo Lions mästare för första gången. För Zetterbergs del var det 10:e ligasegen. 6 i Anderlecht, 3 i Olympiakos och så den här. Hur rangordnar du den? Nej, alla är någonting speciellt. Jag menar om fotbollstitlarna var kanske lite högre än innebandy, men det är alltid roligt. Jag menar, det är alltid roligt att vinna. Om man håller på med sport så är det alltid roligt att vinna. Det är bara gratulera. Well done, guys. Och du är nöjd med dig själv? Din egen insats? Nöjd, det tycker jag aldrig man ska vara. Kan alltid bli bättre, även fast man inte är bra, men man kan alltid bli bättre. Hur som helst, nu väntar Champions League-kval för Zetterberg och grabbarna i Waterloo Lions.